Fredrik Reuter är skogsmaskinföraren från Säffle som har skapat ett av Skogssveriges mest välbesökta diskussionsforum, skogsforum.se. Hans brinnande intresse för människor, skog och IT-lösningar gör att han följer den mobila teknikens möjligheter noga. Handelsbankens Go Lantbruk fick några snabba tips på gratis appar till smartphonen. Det är en applikation för Android som mäter höjd och längd med hjälp av mobilens egen kamera. Den heter Smart Measure. Man riktar in på till exempel ett träd. Trycker för distansmätning i roten på trädet. Trycker en gång till för höjdmätning och sen så är det bara att skicka upp kameran så får man aktuell höjd. Björk, 18 meter. Programmet Map Calibrator är ett program som gör att du antingen kan ta bilder med mobilens kamera på en befintlig karta eller importera en bildkarta till mobilen. Det du gör sen är att du går ut 3 referenspunkter med mobilen och använder mobilens GPS. Efter du har gjort det så kan du vandra runt i din egen bildfil. Till exempel kartan över en skogsbruksplan eller en jaktkarta. För bara några år sedan krävdes bulkig utrustning med ryggsäck och stor antenn för att logga linjer och gränser till kartor. Nu ryms tekniken i din telefon. Det här är en applikation som heter MyTracks, kommer från Google. Den använder telefonens GPS för att kunna spela in spår och även så man kan lägga ut waypoints. Genom det så kan man ta upp bestånd i den egna skogen. Man kan gå upp diken, gamla skogsbilvägar eller körvägar i gallring till exempel. När du är klar med inspelningen av spåret så kan du med ett knapptryck skicka in den till ditt Google-konto på webben. Där du får en spreadsheet, en Excel-fil och även en Google-karta så du kan sitta i datorn hemma och göra vad du vill med det du har spelat in i skogen. Datan du samlar in i skogen kan du använda till din egen skogsbruksplan. Och självklart kan även jordbrukare använda det här för att till exempel mäta in arealer för sina beräkningar eller nya EU-bidrag. Och här kommer en annan app som passar både jord- och skogsbrukare. Kringla är en riktigt bra applikation från Riksantikvarieämbetet där man använder telefonens GPS med fornminnesdatabasen för att söka efter fornlämningar där man är. Den här är riktigt bra.